Det som jag riktigt brinner för, det är ju IT-driven affärsorganisationsutveckling och ta vara på den potential som IT-lösningar och människor kan skapa ihop. Vi gör det tillsammans, vi hjälper varandra och kan inte göra det så kan man använda det och tvärtom. Det är ett ganska hög kvalitet på det vi levererar. Det är den känslan som är på Consit överlag, tycker jag. Är man driven och villig att ta plats så får man lov att ta plats. Det är liksom inte att man behöver hålla tillbaka eller man kan inte säga någonting. På kontoret vi tar en fika på morgonen, vi snackar ganska mycket. Det är ganska öppen känsla. Det går väldigt bra ihop. Alla städer har liksom en Consit känsla som jag uppskattar. Jag tillhör ju mer management-konsultsidan. Och då jobbar jag mycket verksamhetsnära med att ta fram målbilden och målformuleringarna och det som egentligen är viktigt för organisationen att jobba med. Jag tycker jättemycket om stämningen på Consit, den är liksom otvungen och avslappnad och opretentiös på ett härligt sätt. Ja, man har liksom inga problem. Det kan vara svåra saker, men man löser det ihop. Det är hjälpsamma, snälla, goa individer. Man spenderar hela sin arbetsdag med ganska lyxigt egentligen. Det är ett gott gäng. Jo, men Consit växer ju väldigt, väldigt snabbt just nu och det har ju typ mer än fördubblat sedan jag började. Och det är väldigt intressant att vara med på den här resan och verkligen se hur det utvecklas och hur mycket mer förtroende Consit får från kunder.